Hej allihopa och välkommen till en ny vlogg. Idag är det inte vilken dag som helst. Utan idag är en väldigt speciell dag. Ja, för idag så tar jag studenten. Helle. Så nu är vi på väg till, eller jag är på väg till champagnefrukosten. Klockan är typ 6 på morgonen. Så vi ska till en tjej i klassen. Så ska jag träffa, jag ska träffa alla där. Så ni får helt enkelt hänga med. Berry råkar ju då försova sig idag. Och jag och Jenny har ringt henne som galningar. Men hon vaknade till slut och hon är typ redan där. Det är jag som är lite sen. Men tack gud, alltså vi trodde verkligen att hon skulle missa sin student. Vi var på väg att åka till henne och väcka henne typ. Okej, jag kom precis hit. Hej. Kolla, hitta, kolla snyggingen. Kolla på dig. Hej allihopa. Hej. Vad är det? Vloggen. Alla fattade, vad har ni här? Vad har ni fixat för någonting? Jag ska göra så här. Vi är hemma hos Tyra i vår klass. Ja. Här är våra. Ja, klockan är 06.35. Mm, och här är våra klänningar. Vi ska äta frukost nu och dela klassens. Så vi får se vad vi blir för klassens. Alltså, era klassens. Är så fucking roliga. Dummare. Nej, vänta. Nej, jag sa fel. Dummare och dummast. Vi alla vet att jag är den smartaste. Ja, vi har hämtat frukost. Damma mannen. Här har vi ett kontakt. Vi har lite mukbang. Oh my god. Du, det är du som... Ja, det är du som rappar hela tiden. Ja, nu äter vi. Vi äter macka, mozzarella, donut, jordgubb, champagne. Ska vi skåla? Fan. Skål för nya möjligheter. Skål för vänskap. Fan vad vi är bra. Vi har tagit studenten. Vi har tagit studenten. Det är fan helt sjukt alltså. Gud, det är helt sjukt. Vi är fucking klara. Idag är dagen. Klara. Vi har längtat efter. Mitt. Idag är vår dag. Alltså vi är klara. Vi är såhär, häng då. Men vad är planen? Planen är? Häng inte mig. Ja, men typ. Vi ska få skjuts härifrån. Vi ska till stan. Alltså till där vi springer ut. Och vi springer ut i stan. För vår skola är i stan. Vi är tagit studenten. Vi är tagit studenten. Vi är tagit studenten. Fy fan vad vi är bra. Vi håller på att få klassen. Det är klassens leopard. Välkommen till Västerås, staden som dämpade din psykos. Allt du behöver är citron och salt. Därför är jag din citron och ditt salt. Nej, jag är din citron och ditt salt. Du är som Naimon, du gör oss alla Majnon. Majnon. Det är bra Felix, det är bra. Du är som Naimon, du gör oss Majnon. Att stå i köket är din grej. Jalla, hämta dem att du vet. Trots att du inte gick på många fester så har du haft en skön semester. Därför Berg är du klassens Västerås ärende. Jenny, Västerås ärende. Säg till dem! Visa. Oj, jag älskade det. Medieflow, därför får du skolans modershow. Skolan är en modershow. Du tror att... Okej, jag kan starta om. Vad vill du ha från? Därför är skolan är en modershow. Okej. Klassens modershow går till Jenny i alla fall. Jenny!
Hon fixar sig alltid till skolan. Hon tror att skolan är moderskål. Voilà. Hon styr där vi är hos. Hon säger hej, det här är hennes fina hus. Hennes trädgård. Shout out till Tyra. Vita inte när jag har kris. Nu står vi och väntar på skjuts. Den här kurden kan de här lägga. Ta av dig flaggan. Ta av dig flaggan. Vi ska få skjuts till skolan, eller inte till skolan, till terrassen där vi ska springa. Okej, alltså vi har nu tagit studenten. Alltså vi är klara, vi har sprungit ut. Ja, alltså vi är helt, alltså våra mammor började gråta. Här är Demi. Alltså det var sjukt. Vi åkte runt så här med bilarna. Jag kan lägga in klipp för jag vloggade inte då. Men det var jättekul, vi alla åkte efter varandra. Det var typ bättre än flock. Det var så här i bilarna istället. Jag hade hellre gjort det här än att gå till klassen. Ja, exakt. Ja, men i alla fall så nu ska vi fortsätta. Vi ska, vad heter det? Spränga bengaler. Vad heter det? Öppna bengaler. Tända bengaler. Tända bengaler. Och vi ska åka runt lite till och sen så har vi bokat bord på en restaurang med våra familjer. Så ni får hänga med. Vattnet. Var ska vi nu? Alltså klockan är 12:30. Vi ska typ träffa våra föräldrar snart. Om en timme, ja. Vi ska gå äta. På A-grill, ni får se, ni får hänga med. Så vi får se vad vi ska göra i den här timmen. Vi måste ju förklara för min vlogg vad vi gör. Okej. Så nu ska vi läsa hennes klasses. Ja. Och det här är vår förklaring, eller vår rim. Med din attityd tar du alla med storm. När du skyddar dina vänner blir du enorm. Ritter ifrån och får allihopa att gå därifrån. Men för oss kommer du alltid vara vår Mia. Du glittrar våra dagar med din ängla röst. Hur du fräser mot lärarna. Behöver en bodyguard, därför är du Anna klassens leopard. Jag har fått min mat, min A-grillsbörjare. Alla tog till det, inte alla. Du tog också det. Ja. Men vi glömde ta bort bacon. Mamma, vad tog du? Yes. Vad tog du? Alltså jag tog värsta pastan. Pesto pasta. Och så tar jag på mig från min syster. Säg inte så till din syster. Vi skojar inte så. Det spelar ingen roll. Nu sitter vi här, du skojar inte. Okej, så nu sitter vi här. Vi ska ta några drinkar. Och vi ska fortsätta fira att vi har tagit studenten. Men jag tänkte att det här kommer bli en så här student 2020-vlogg. Så jag kommer filma på söndag när jag har min mottagning. Så vi hörs på söndag. Hej allihopa och välkommen tillbaka. Idag är det söndag. Och senast vi såg så var det fredag. Det var dagen vi tog studenten. Och idag är det min mottagning. Jag har precis sminkat mig. Mina vänner har kommit. Klockan är typ 6:30. Så nu håller vi på att göra bålen och vi ska ta fram maten. Vill ni säga hej till min vlogg eller? Hej! Lite mat som vi ska ta fram också. Ska jag ha? Ja. Vad ska jag ha? Hela. Ska man ha? Hela då! Ja, vi har fixat allting med maten och sånt så jag ska gå ut och visa er. Här på vloggen. Nu har vi tagit ut maten. Kolla. Wow, hella fancy. Här har vi maten. Kolla vad fint. Och min mottagning, den är hemma hos mig, Dora. Okej, nu har Julita och Emine kommit. Och
Vi håller på att vänta på de andra så vi kan äta med dem. Ja. Så vi har fixat maten och sånt. Men tårtan ska jag ta ut sen. Och det är bara min familj här. För min släkt kommer inte på grund av corona och sånt. Så det är min familj och mina vänner här. Wow. Okej, kolla tofflorna. Värsta tofflorna. Nu har alla kommit. Jenta är här. Så festen har börjat. Får jag se? Vloggar du? Ja, säg hej till vloggen. Hej vloggen. Vi kan inte komma. Så kommer de att överraska mig. Jenta har blivit syrian. Det behöver inte en jävla nyhet. Smaka och se om du tycker om det. Anna, kom på. Hello, hello, hello. Yeah!
vara student! Grattis alla till studenten! Grattis alla till studenten! Luften, så fint. Tårtan. Jalla manne! Nu sitter vi här och bara chillar, vi har dansat så mycket. Vi är döda nu. Jag vill svara, kan hon hämta sig mig? Men okay. vi fortsätter kvällen. Kvällen är inte slut. Kvällen är ung. Skål! Skål för alla studenter! Jag är nykterist ikväll! Den morsan! Min granne. Låt oss berätta. Min granne. Klaga, alltså. Ni ska stänga musiken för det är söndag. Man bara, det är studentveckan. Jag tar studenten. Vi sa till henne, jalla mannen. Bye, oh bye. Student 2020. I'm the fucking Antoine. Jag ska hålla ett tal till Anna som har tagit studenten. Jag vill bara säga att jag är jättestolt över dig Anna, att du har klarat de här tre åren. Vi var med på YouTube. Jag vet hur tufft du har haft det i skolan. Varje dag man hör Anna in och ut bråka med alla lärare. Så jag vill bara säga att jag är jättestolt över dig. Vi är alla jättestolta. Vi alla sitter här för din skull. Och jag önskar dig all lycka i framtiden. Skål Anna, jag älskar dig. Hon är begåvad, hon är talangfull. Och en dag vi alla kommer sitta. Ja, en dag kommer vi alla, vet du, vara under henne i hennes miljonföretag. Ja, jag hoppas säga. Genta, grattis! Jag höjer av fucking glas! Jalla! Jalla, tills på hand alla ser! Jalla, vi håller på. Tack för allt. Tack, happy. Nu ska jag och min pappa städa upp här och de... Det är jättemycket kaos här, de kastar tårta i mitt ansikte. Vi ska städa upp nu, kolla det är kaos alltså. Kaos. Pengar överallt. Det är kaos. Vi ska se köket. Här då. Nu är festen slut. Och nu så ska vi städa och sova. Vad tycker du om festen? Har det varit en bra fest? Nej. Eller hur? Visst har vi haft kul? Mm. Nu är det bara att städa. Så vi ber, kolla de har lagt. De kastar tårta i mitt ansikte. Men i alla fall, det här är slutet på den här vloggen. Jag hoppas att ni tyckte om den. Tack för att ni kollade. Vi ses i nästa vlogg. Hejdå.